Förlåt. Vakna med Energy. Wake up call. Hej, det är Sofia. Ja, hej Sofia. Det här är Martin Björk, Jakob Ökvist och Isabella Fröberg från Vakna med Energy. Hej. Hej, hej. Hur är läget med dig? Ja, men det är bra. Tack själv. Jo, det är alldeles utmärkt. Du låter väldigt glad den här morgonen, ja. Får man väl säga. Ja, det är en bra dag. Ja, vad härligt. Hörru du, visst är det väl så att du är lite förtjust i Justin Bieber? Ja, precis. Är du riktigt som Belieber? Jo, jag har några affischer. Ja, vad bra. För grejen är, vi har haft en liten tävling här uppe på Energy där vi har lottat ut biljetter till hans konsert. Du vet att han är i Sverige just nu, va? Ja, jag vet. Just det. Och det är din bror Johannes. Han har anmält dig till den här tävlingen. Han har sagt att du är ett jättestort fan. Och vi tänkte bara ringa och säga grattis till biljetterna till Justin Bieber-konserten! Lugn. Det är inte allt. Det finns mer att berätta. Jag berättar. Jag vet inte vem vill ta den här glädjenöten. Ja, alltså, om Sofia lugnar ner sig lite bara så ska vi alldeles strax tala om. Du har förstått att du ska få gå på konserten nu, va? Alltså, jag trodde inte att det fanns sån här Justin Bieber-fan, men du är ju liksom... En riktig Belieber. En Belieber av rang, ja. Gillar vi. Om du tar ett djupt andetag nu och så lugnar vi ner oss lite, så tänker du att du ska få gå och titta på Justin Bieber. Det är ju jättetrevligt, det tycker vi också. Det är roligt, men det räcker ju inte riktigt. Nej, tycker inte jag. Nej, utan vi tycker att man kan ta det här ett steg längre, och då ska Isabella tala om vad mer du ska få göra. Du ska få gå på konserten. Men efter konserten, när konserten är slut, när allt det här roliga har varit, då ska du ska få träffa Justin Bieber. Du är den enda som får träffa honom! Ja. Så du ska få komma till hans hotellrum och träffa honom. Det blir bara du. Ni får umgås lite på tu man hand. Göra lite vad ni vill. Ja. Ja, vi förstår att det är lite överväldigande. Du kommer också få äta en liten bit mat tillsammans med Justin Bieber och ta lite bilder och ja, du vet, ett sådär typiskt klassiskt meet and greet. Men du kommer vara helt ensam under det här mötet också, vilket är väldigt, väldigt unikt. Och det roligaste av allt, Sofia, det är att vi har faktiskt med oss på linje Justin Bieber himself som är med här. Hello Mr. Bieber! Hello! Hello Sofia! Oj, nej, vänta, det här var inte Justin Bieber, det var ju Martin Björk. Ja, det här var Jakob Ökvist. Och det är ju Isabella Fröberg, det känner du till. Och det här är morgonens wake up call. Och du är så lurad! Sofia? Ja, du. Nej, det här var ju ett skämt såklart. Vem är det som har lurat Sofia? Nej, det är faktiskt din bror, kära bror Johannes. Han sa, jag har Bieber-tokigaste syran i världen. Ring och lura skiten ur henne. Nej, kommer inte få träffa honom. Nej, tyvärr inte. Jag är ledsen, förlåt. Här står vi och skrattar, men jag är jätteledsen Sofia. Det här är morgonens wake up call. Det var bara ett litet sånt prank kan man säga. Hur känns det? Fan. Blir du ledsen? Nej, vad dåligt samvete. Men Sofia, grejen är så här. Du kommer inte träffa honom in person, men Johannes har köpt biljetter så ni ska gå och se på Justin Bieber. Det skrev han, för han sa att du kunde bli lite ledsen om vi lurade dig. Ja. Du kommer få gå och se konserten. Ta kontakt med han, ring han bara. Ja, vi ringde upp på hotellet, va? Det blir säkert bra. Du, tack för att du... Jag kommer få gå på konserten. Ja, absolut. Det finns biljetter. Du, tack för att du medverkade. Ett omtumlande samtal där. Tack för att du medverkade i morgonens wake up call. Vakna med Energy. Wake up call.